matchen och det är ett jättemål direkt för Degerfors. 1-0 i den andra minuten. Viktor Ekroth skickar långt på Edvardsen. Vilken mottagning av Edvardsen som driver bollen in mot straffområdet och skjuter i mål. Viktor Edvardsen! Vad är det för mål han gör? Ja, det är en fin tackling. Och bollvinst av Karlén. Och så kommer ytorna igen i den här kontringen. Det här är riktigt bra läge för Edvardsen. Men den här gången ska väl bollen gå in. Ja, det gör den. Och Degerfors är... Degerfors gör mycket mål. Det där är en bra boll för Granat. Som är helt ren. Granat mot Edvardsen. Skjuter i mål! Berg hinner komma dit. Nu rullar man på ett sätt som man gillar i Degerfors. Nu går bollen fram också för Viktor Edvardsen. Det är 2-1. Gravius med den bollen fram nu till Edvardsen. Och flaggan hålls nere. Viktor Edvardsen lyfter in 1-1. Fin boll igen. Här kommer Viktor Edvardsen i ett friläge. Edvardsen ska bli tvåmålsskytt. Han blir det! Viktor Edvardsen med sitt och det. En boll att löpa på för Viktor Edvardsen. Han har stärkare än Almebäck. Här kommer Viktor Edvardsen. Ska han göra hattrick Edvardsen? Viktor Edvardsen! 5-3-0 i Degerfors! Schiller misslyckas med bollmottagningen. Edvardsen ser att Basjutin är långt ute! Och det är 2-1-läge när Saidi har med sig Edvardsen. Viktor Edvardsen ska bli tvåmålsskytt i den här matchen. Viktor Edvardsen får med sig bollen och avslutar i mål! Då sätter han 2-0! Edvardsen då, ingen offside den här gången väl, kan avsluta! Det är 2-1 i Egerfors! Viktor Edvardsen klipper till! 97. Edvardsen trummar på, ska Edvardsen bli målskytt? Edvardsen har chansen! Och där sitter den! Där sitter den, där lossnar det! Och det är 3-0! Här har Haglind Sangré. Degerfors kommer runt igen. Edvardsen. Han drar till igen i mål! Ja, det höll inte säkert länge. Nu ska vi se Axel Lindahl. Han släpper in och det är ett jätteläge för kvittering! Där sitter den genom Viktor Edvardsen. Dahlström ser inte det. Jo, det gör han. Och där är Viktor Edvardsen. Och här är det 4-1. Viktor Edvardsen är målskytt igen. Forsberg gjorde 13. Här har vi nu Dahlström. Och Edvardsen, och där sitter ju hans 10:e mål. Lindahl också mot Edvardsen. Ja, får de bollen till skänks här. Dahlström. Edvardsen, och då är det 2-0 för Degerfors. Ja, Umeå bit. Kommer en boll nu mot Bertilsson. Som alltid är en klurig och fiffig spelare. Ja, får han in den, och där är det 1-0. Och det är Edvardsen som... Nya bollar kommer in, och här är det helt fritt, och då är det 2-0. Och det är Viktor Edvardsen som nickar in den. Han är och hämtar boll. In då mot Bertilsson. Oj, vad bra spelat. Edvardsen i mål! Viktor Edvardsen, det är ytterligare ett riktigt. Och en boll mot Edvardsen. Den är... Kan han nog hinna upp? Oh, han sätter målet till 4-1. Och han är också tvåmålsskytt för det. Fin boll ut nu mot Lindell. Nu finns Dahlström i mitten. Här finns också Edvardsen. Och då är det 1-0 för Degerfors. Astvald fyller på längs högerkanten. Får också den här bollen. Använd farten. Fram mot Edvardsen. Och Edvardsen för 1-0 i matchen. Chippar den bollen förbi. Filip Anger. 1-0 Degerfors i den 40:e spelminuten. Så har otroligt fint pressspel både högt och när de ligger lite lägre. Dahlström mot Edvardsen. Här kommer Edvardsen för eventuellt 3-0. Hemmalaget i den 28:e minuten. Och då har ju samtliga nyförvärv i Superettan säsongen 2020. Alltså totalt 14 mål i Karlstad förra säsongen. Här kan han återge Degerfors en 3-målsledning i den här matchen. Och gör så också. 4-1. Spelet kommer Karlstad igen på högerkanten.
Ja. Där har vi 1-0 för. Fint väggspel. Alvers med sin högerfot. Edvardsen kommer det och skott och vi har mål. 1-0 Karlstad BK. Viktor Edvardsen. Cardoaso. Med en längre boll mot Edvardsen. En väldigt fin boll också. Edvardsen skjuter! Och där kommer också kvitteringen. Han gör mål i sin... Ett inspel från Belander till Edvardsen som har öppet mål utan målvakt. Men kommer inte och målvakten är tillbaka. Och vi har ett skott i bortre och vi har 2-0! Boll in bakom till Lydon Silvani som tar ner. Vänder, lyfter in den. Och där dickar Viktor Edvardsson in 1-0 till Karlstad Bollklubb. Han blir bättre. Edvardsson fokuserad. Hur enkelt som helst rullar han in 3-0 till KBK som ångar på mot 3. Selmani bryter den. KBK ställer om. Han möter Ludegran. Selmani kommer in från. Det skjuter i bort upp. Räddning av Jemberg med ett mål på returen av Viktor Edvardsson. Och 0-1 till... Palanius. Ja, vi bra läge mot Henriksson. Ligger på djupet på. Oj, oj, oj. Det är mål! Det är mål! Det är mål av Viktor Edvardsson. Kvitterar i matchens sista spark, misstänker jag. Edvardsson igen och målgjort av Edvardsson. Och så skjuter han. Och det gör han ju rätt i. Brandigt ut Bekiri. Bekiri testar. Ja, stolpen av Bekiri. Så kommer Selmani och Edvardsson och det är mål! Det är Viktor Edvardsson! Han gör mål direkt, det dröjer bara 4 minuter för Viktor Edvardsson. Henriksson frispelar Lamo. Inhopparen får in där och där är det mål! Bollen går i mål och det är den store målgöraren Viktor Edvardsson som sätter dit den. När bollen går inte igenom från Kolkett och så kommer spelvändningen. Spelvändningen kommer men... Och vad gör Keita? Vad gör Ali Keita? Här då ni ser han Viktor Edvardsson ska lyckas göra mål. Han gör ju det! Viktor Edvardsson, målkungen i Karlstad förra. De öppnar mitten och ni kommer till skott och det är mål! Mål till och det var Viktor. När utsikten har hörna, ska man kunna få in bollen här då? Vajo kommer inte åt, Bogren nickar ner. Där kommer skottet från utsikten och det är mål! Utsikten gör mål i den 91:a matchminuten.